några solister som vi gett oss fan på. Och en grupp. Ja, vi övar på det. Ja, jävlar vad vi har övat. Ja. Vi övar hela tiden, vi övar till och med just nu. Ja. Och det är skitkul. Mycket dans ser du. Ja, mycket sång. Ja, men det är show, för då ska det vara sång och dans faktiskt. Och det är vår show som vi har gjort alldeles själva. Vi står här själva som en liten jävla blombukett. Och då blir det... Jag tror alla människor har humor. Ja. Fast man kan nog se väldigt olika ut. Alla har ju någon form av humor. Det är liksom, det kommer inte komma ut. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någonsin är barn. Det är med humor som är musik. Alltså musik, hur ska man förklara musik? Det är toner som är, det är matematik, ligger matematiskt samman. Men det berör. Och det är väldigt svårt att förklara. Jag har gjort mig lite extra fin för er ikväll. Vad säger ni? Blev det bra? Ja, jag är nöjd. Jag köpte en ny tröja och sådär. Men jag är absolut mest nöjd med min frisyr. Jag har nämligen precis rakpermanentat mig. Har ni någon gång försökt att byta en tampong inne på en flygplanstoalett? Det blir som att hela rummet är som en enda andning. Och det är ju liksom, det är för de stunder man lever. När de frågade mig så om jag hade vetat om jag alltid var rolig, eller har du alltid... Ja, det har jag vetat alltid. Jag har alltid vetat det. Ja, jag tycker man behöver ha humor och se det positiva i det hela. Så det, ja, det måste man ha för att leva vidare. När stand-upen kom, då var publiken inte van vid stand-up, så de så här, kunde sitta och tro att de ser på tv, att de ser de så här, bara tog emot och satt och kommenterade och godis och sånt, och kanske kommentera och snacka med varandra. Och, men det gör inte publiken idag, idag är publiken med. De flesta är det man själv som står och säger saker som man har tänkt, som man tycker är roliga, som man tycker är absurda, och så ska man förmedla det här och nu, och ni ska förstå. Det är ett samtal. Ja. Det är en så bra föreställning, då är det som att man ligger och surfar på en våg. Mm. Alltså man har publiken på något sätt skjuter på en. Och ibland, om man inte kommer upp på den här vågen, då ligger man liksom efter vågen och bara... Hon pratar om tåg som... En enorm skillnad! Det finns något som heter bomba, att man bombar. Man kan göra det bomba, alltså att det blir totalt... Alltså det blir totalt tyst och man har... Man försöker att få med, och man känner bara, nej det är en vägg. Det är, hallå, de inte, hallå. De förstår inte, de nej, man förstår inte. Jag har gjort det en gång, det var med Lenny Norman, och det var en ära att få vara med där, för han hade bara killar med sig på sina... Han hade hört att jag skulle vara bra, så jag skulle få komma och köra 10 minuter. Jag bara, och sen får jag inte igång publiken. Alltså, det är totalt... Tänk dig en full lokal med så mycket folk, och det är allt... Det är som en tyst vägg och ingen är med mig. Och jag försöker, jag börjar prata fortare och fortare och fortare. Och folk blir mer och mer... Och jag står bara... Då måste jag ha sett skräcken i mina ögon. Ja. Och den här kompakta med så mycket folk. Och sen att du var folk. Enda tjejen. Och så var enda tjejen. Jag hade oerhört att jag måste lyckas. Jag måste. Jag fick ju lov att komma också. För det var så den, väldigt den så. Den pressen är väldigt hård. Så just att man får komma på nåder ibland. Och, så, och då blir det så otroligt hårt. Alltså. Man vet att det missar jag idag så är det kört. För alla tjejer. För alla, ja det är... För tjejer är inte roliga. Ja men det blir så lätt hänt. Ja men jag är ju så boykottad för det. Jag fick ju lov att komma fler gånger. För då visste jag, hade jag ändå bevisat någon gång att det var... Men att det händer. Yes. När du
elräkning. Du räknar och läser men fattar ingenting. Protesten den växer inifrån. Och svinig, grinig är nivån. Men säg ej ifrån. Du har ju vet skena. Humor är ju väldigt mycket igenkänning. Och känner man inte igen saker så tycker man inte det är roligt. Och vi skriver på sånt som vi känner, som vi tycker är jätteroligt, som vi har upplevt eller sett. Så att vad man har för värderingar spelar väldigt stor roll när man ska skriva, tycker jag. Sen handlar ju humor väldigt mycket om gemensamma referenser. Och det är klart att jag då, småbarnsmamma, kanske har lättare att hitta en referens om hos en jämnårig annan småbarnsmamma. Eller för all del småbarnspappa också, vi som ungefär samma livssituationer. Och följaktligen då är det naturligtvis svårare att underhålla en farbror i 55-60-årsåldern. Liksom det är svårt att underhålla ett gäng 14-åriga tjejer. Så är det. Det kan vara man läser någonting så börjar man fundera på det. Ja, men varför är det så? Jag kan höra något på radio, det kan vara något på tv, det kan vara något... Men ur mitt liv, något jag har tänkt på. Alltså jag kan inte säga att jag hämtar bara där, så jag hämtar överallt ifrån. Men också det här egna livet som jag har här inne i huvudet. Man står disk och bara börjar fantisera om någonting och så börjar man skratta och man får igång sjuka grejer och bilder och så. Jag är gammal undersköterska och mentalskötare och jobbat många år på Lillhagen när det fanns. Och jag vill bara säga hej till er som jag kände igen. Det var roligt att ni mår bättre. Sen vill jag också berätta att jag är frånskild. Jag varit gift med en jazzmusiker. Jag hade improviserat, allting var där då. Och jag firar snart silversingel. 25 år. Ja, ja. Det är värt. Mm. Och nu sitter ni och tänker, nej men hur har hon lyckats med det då? Jo, det ska jag be för att tala om. Jag är jävligt elak. Jag har inga gemensamma intressen med någon. Och jag hatar skogspromenader. Så håller man sig silversingel. Det är ju så roligt att skämta om sig själv. Det är ju rena terapin, för då blir det ju avdramatiserat. Liksom. Och om man känner sig dum i huvudet så är det skönt att ta fram det, att man är dum i huvudet. Och hur viktigt det är att kunna känna sig dum i huvudet, för det är ju då man är smart. Och sen så känner man, när man skämtar om sig själv, att då skrattar ju publiken jättemycket. Och det fattar jag, okej, okay, de är likadana, vi sitter i samma båt. Så det är ju det som är terapin. Och publiken är samma sak. De kommer fram och tack, tack, behöver du höra det här. Och precis så har jag det. Och precis så känner jag. Och så där. Det är jätteviktigt för alla tjejer som tittar på. Därför att det liksom lossar på skruvarna. Va? Man får vara den man är. Man duger som man är. Man får vara bredbent. Man får vara tjock. Man får vara glad och fräck. Och man får ta plats. Inte minst ta plats, ta plats, ta plats på scenen. Hur mycket som helst. För vi är så vana vid att liksom krympa oss och prata fort. Och inte tänja på publikens liksom uthållighet och sådär. Och de är fullständigt hämningslösa och det är så bra, det är så skönt och så nyttigt faktiskt, om man får säga något så trist. Jag tycker det är väldigt kul att gå in på ett fik och bara, tjena, jag skulle vilja ha 3 nägerbollar och 1 kopp kaffe. Expediterna blir stressade, de bara, 3 negerna kokosboll heter det. Och så vill hon ha kaffe, vill du ha det svart? Nej. Just fördomarna kring att se ut som jag gör, heta Marika Karlsson och vara en afrikansk tjej är rätt kul. Och saker som folk säger om det liksom. Till exempel? Ja, till exempel, blir du brun på sommaren? Kan folk fråga, ja, jag blir också brunare. Vet. Eller att folk kan säga jättekonstiga saker. Som inte, de tror inte att man äter, alltså att man äter mat med fingrarna eller att man äter alldeles för kryddstark mat. Då. Jag var faktiskt på en anställningsintervju där hon på fullt allvar sa det att ja, du vet, de gamla här, det var på ett ålderdomshem, de gamla här, de klarar inte av att äta så kryddstark mat. Det tyckte jag var rätt kul. Ja, nej, så jag lagar husmanskost. Ja, nej, du vet, vi har haft problem med tidigare personal där det varit alldeles för mycket kryddor i maten. Så då såg hon ju bara att jag var svart. Hon lyssnade inte på det jag sa. Eller liksom, utan hon såg bara en svart människa och var jättestressad. Och detta blev ju sen material av då. Som jag skämtar om hur det är att vara på en anställningsintervju.
Nej, men jag är undersköterska i botten, jobbar även som det när jag inte står på scen så här. Men jag kan säga att när jag var nyinflyttad i Göteborg så var det lite svårt för mig att få något jobb. För när jag kom till anställningsintervjun så hade de ju förväntat sig en blond och blåögd Marika Karlsson. Men det är inte hon som kommer, det är jag som kommer. Så de blir jättestressade och det första de säger är: välkommen! Ja, tack. Vart kommer du ifrån? Ja, jag kom från Malmö. Ja, du talar väldigt bra svenska. Och det måste jag säga att det är ändå kul att höra som skåning att man kan göra sig förstådd överallt i Sverige. Eller hur? För mig tar det nog rätt lång tid att skriva. Alltså att jag går och tänker på det väldigt, väldigt länge liksom. Innan jag liksom, så att säga, kör det första gången på scen. Och det är alltid väldigt nervöst att göra det också. Såklart. Tänk om de inte skrattar, hur ska det vara? Det vet man ju aldrig, det finns ju aldrig någon garanti. Det finns aldrig någon sån här, och det här skämtet är det säkraste och skrattar alla åt. Det finns inte sånt. För så fort man tror det så blir det skämtet jättedåligt. För då presenterar man det på ett annat sätt, tror jag. Nej, men också så här, jag blir 32 år, då blir jag så här, shit, nu är jag gammal och det är jag ute, eller hur? Nej. Nej, det var hälften tyckte det. De vet med det här, det är schysst, tack ska ni ha. Nej, men då blir jag så här, shit, när är man gammal? Hur ska man veta det? Är det för att man blir gråhårig? Nej. Är det för att man blir rynkig? Nej. Jag har kommit på när det är. Och det är när man böjer sig ner och fiser. Utan att man själv märker det. Då är jag gammal. Det är alltid min mormor bara, jaha, där var servetten. Åh, ja. De som skrattar nu, de som känner igen sig. Jag tittar allmänt på alla, men sen kan man känna att det bordet där är med mig, eller de fem, de tycker det här är skitkul. Och då tar man liksom in den positiva energin, för det är ju ett samspel mellan publiken och mig på scen. Och då ger ju de mig massa positiv energi, som gör att jag får mer energi då, leverera saker bättre. Än om jag fokuserar på två personer som sitter helt stone face liksom. Och då på något sätt, det smittar ju, skratt är väldigt smittande. Därmed vill jag tacka för mig, tack ska ni ha, jättekul att vara här, tack! My back like a dolphin, a tall bit of surging, the waves of endorphins. I rise above your floods, now I can slide above the water. I drive a replenishing blood along with horizontal thoughts. Now tell me, what's that love? Nu får du toppar för 129 kronor, kavajer för 299 kronor och byxor och jeans för 249 kronor hos Cubus. Älskling, Barcelona är mycket vackrare än jag trodde. Vi var på konsert igår. Så har vi varit på massor av gallerier och museer. Du en ny kostym? Hos Dressmann har vi den här veckan kampanjpris på kostympaket med valfri skjorta och sidenslips. Nu 1699 kronor. Jag är hemma med Isak och ritar lite. Kopplar av. Jätteskönt. Vad ritar du för någonting, Isak? Vad fint det blir. Vad mysigt vi har det. Du är så duktig. Ja. Isak, vet du vad mamma har lagt in? Oj, är du inte klar än? Nu får mamma hjälpa till att måla. Där! Och så en blomma. Hjälper du mamma att plocka undan lite här, gubben? Vad mysigt vi har. Jag går här och funderar lite över hur vi ska fixa vår nya fruktavdelning. Vi vill ju att den ska kommunicera med oss. Stig,
Vad vill du fylla tomrummet med? Lite kunder, det är ju alltid trevligt. Eller hur? Jag ritar ett kryss med blyerts. För det går nämligen att sudda bort om någonting skulle bli fel. Sen borrar jag ett hål. Och det här är viktigt. Jag borrar där jag ritat krysset. Ja. Vi tar det där en gång till. Jag tycker att naturen och butiken formulerar sig bra tillsammans här. Nästa gång vi ses så ska vi göra något riktigt spännande. Personalrummet. Ja, vad kul. Ja, visst. Меня зовут Мерим, я работаю по гендерному проекту. Меня зовут Ильяс, я работаю с ней, коллега. Я хочу убеждать людей, если будет равноправие в Кыргызстане, то наша жизнь изменится к лучшему. Равноправие между мужчиной и женщиной – это равные права. Я согласен с ней. Тура. Тура. Алпайта дырвэн. Тура. Flera av de mordfall Cold Case tagit upp är nu närmare en lösning. Varje minut påminner oss att vi har någonting som är borta. Tack vare er tittare har polisen fått in massor av värdefulla tips. På måndag behöver vi er hjälp igen. SOS Alarm. Jag gick förbi och såg ett rån och en snubbe i grå jacka. Han fick många knivhugg. Cold Case Sverige, måndag klockan 8. Över 50 000 människor omkom i jordbävningen i Pakistan. 3 miljoner är nu hemlösa. Men nu närmar sig en ny katastrof. Vintern är på väg, kölden och snön. Tiotusentals människor riskerar nu att dö. Och däribland många, många barn. Med anledning av katastrofen startar Röda Korset och TV4 nu en nationell insamling. Den 7 november ägnar vi kvällen åt jordbävningens offer. Du kan vara med och rädda liv. Men det är bråttom. Får jag presentera Valle Larsson! Hur många av er har gjort någonting för att det ska bli fred i Mellanöstern? Det behöver inte vara någon jätte... Ni kan ha varit nere och medla lite i konflikten eller... varit levande sköld någonstans. Ni kanske har försökt att stoppa murbygget. Krama olivträd. Nej. Nej, men det är så typiskt. För då blir man så här, nej men nej, jag fixar inte det här. Alltså, det är för mycket. Någon annan får fixa den freden. Alltså, det är alldeles för stort. Ja, vi har, det är som att man vill ha en strid som man känner att den här kan jag ändå få lite kontroll på. Så, va? Till exempel, jag och min man engagerar oss väldigt mycket i om spetsarna på besticken ska vara uppåt eller neråt i diskmaskinen. För mig är det ju så att jag tycker om när folk skrattar. Jag tycker om när folk är glada. Och jag upptäckte väldigt tidigt att jag hade en förmåga att få andra att skratta. Så att det är någonting som jag alltid har använt mig av. För att just slippa att det blir så här tryckt eller dålig stämning. Eller... För jag är väldigt beroende själv av att ha en bra stämning omkring mig. För att jag ska kunna till exempel jobba. Så att är jag ett nytt gäng och det är lite så här, oh, du vet, man vet inte riktigt innan alla hittar sina. Då brukar jag lägga allt krut på att få ihop stämningen. Den vita dieten, då äter ni bara vita saker. Du vet, vitt bröd, socker, ister, smör, grädde, vit sprit, vitt vin, Baileys, där någonstans går gränsen så va. Men det gäller att hålla i det här, för ni vet hur det är att gå på dieta. Alltså, det är så lätt att man torskar dit. Det räcker att man går in så där till någon polare i en hotellobby. Vad står det där? Skål. Med frukt. Så börjar man förhandla med sig själv. Jag ska bara ha ett äpple. Och ni vet, om man tar ett äpple, då vill man gärna ha ett till, eller hur? Och sen är man igång, och rätt som det är, då har man ätit frukt hela dagen, gått ner 2 kilo och får börja från början igen. Det är väldigt typiskt för stand-up att det är otroligt materialkrävande. Gör du ett kåseri på radion som håller skitbra i 5 minuter så kan du få ut kanske 30 sekunders comedy av det. Varför det? Därför att comedy, där skär du bort allting oväsentligt. Allt småpratande, allt trivseltugg. Och så går du direkt på upplägg och poäng. Det är det en du ska ha med. Det är bara information som behövs för att du ska få folk att skratta. Ingenting annat. Det var en fredag. Behövs det verkligen vetas att det var en fredag? Nej, ta bort det.
Jag var ute och gick, du vet. Behövs det vetes att du var på något speciellt ställe? Nej, alltså skär bort allting och så gå direkt på. Så att du bara kan puncha. Så gör man comedy på ett bra effektivt sätt, tycker jag. Det ska inte vara en massa tugg, utan baram, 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 puff, liksom. Touché. Har ni någon gång försökt att byta en tampong inne på en flygplanstoalett? Du går ju inte ens och brejser där inne. Jag lovar, ska man klara att byta en tampong där, då kan man inte väga mer än 30 kilo. Och då har man ändå ingen mens, så det är helt meningslöst i alla fall. Man kan säga generellt att kvinnor går igång direkt om de tycker att det är kul. De ha, liksom, det där var roligt. Och drar igång varann. Det är väldigt tacksamt att ha stora tjejgäng som är på gott humör och som är ute och har drickit ett glas vin och nu liksom ska vi ha kul. Så, va? De är verkligen hängivna. Männen kan vara trögare och framförallt om man har sådana firmaspelningar när man kommer in i ett rum där det kanske sitter regionchefer från hela Sverige. Alla har samma status. Och sen det blir väldigt interna spänningar i ett sånt rum. Eller om det finns en sån lite överkoko då, som är liksom chef för dem allihop då, Sverigechef eller någonting. Då gäller det ju att få igång honom. För får du inte igång honom så kommer inte de andra våga skratta heller. Men TV4, jag skulle vilja, nu har de delat ut det här Nobelpriset i medicin, men jag skulle vilja att det går till någon som undersöker vad som händer i människokroppen när man tittar på Paradise Hotel. Ja, vi vet hur många hjärnkällor som aktiveras hos mig när jag tittar på det programmet. Jag tror nämligen det motsvarar sömn någonstans där, va? Nej, men det händer ju ingenting. Det är liksom att timmen säger, jag vet inte om jag kan lita på dig. Ja, men det kan du. Du kan lita på mig, jag lovar det. Ja, men i morse så pratar du med Svante och Jessica och pratar ni. Och, ja, men vi pratar inte om det, inte alls sagt. Vi pratar om en helt annan grej, så behöver inte vara orolig. Ja, men jag vet ju inte, så jag hånglar med Jonas. Så jag känner honom som tidigare. Ja, men gud, alltså, det är ingenting med mig och Jonas. Jag gillar verkligen inte honom. Ja, hur ska jag visa det? Jag vet inte om jag kan lita. Ja, men du kan lita på mig. Det kan du faktiskt. Förresten, alltså, du känner ju Jessica. Så, ja, men Jessica och jag, vi är med som skolkompisar. Vi har liksom inget... I flera timmar håller det på. Ska det vara så? Ja, men jämför med Saltön. Jag gick ut och kiste en gång mitt i ett avsnitt av Saltön. När jag kommer in igen, då har huvudpersonen skilt sig, hittat ny, dött, återfötts och bakar bullar. Det är vad jag kallar action. Tack för mig. Tack så mycket. Väldigt tidigt i livet så upptäcker man att man blir inte populär på köttmarknaden ifall man sitter där och är rolig. Man tar för stor plats och gör grimaser. Jag minns när jag var liten hur folk tyckte Eva Rydberg, oh, hon var så ful när hon gjorde sina grimaser. Och det störde. De kunde inte ta det liksom. Och såklart tjejer då undviker att göra grimaser för de vill vara populära och vackra. Från början så var det ju män som spelade kvinnoroller också. Så att de har ju fått inta också sina egna roller på scenen och kämpa sig till dem. Och kämpa, alltså försöka få, vad ska jag säga... Kämpa för att få dem omdefinierade så att vi kan se oss så som vi ser oss och inte som männen ser oss bara. Det handlar ju jättemycket om alltså, utsiktspunkten, varifrån man ser världen. Och då har ju kvinnorna en annan utsiktspunkt än männen. Det är inte bättre eller sämre, men en annan. Rent sexuellt så tände jag bara på fulla killar. Fulla killar, det är inte klokt. Jag tycker det är mycket finare med gamla gubbar. Gamla gubbar, menar du det? Ja, gamla gubbar. Tänk dig själv, gamla gubbar som trycker sig upp mot en på tunnelbanan. Man står där alldeles ensam och ledsen och tror att ingen i hela världen bryr sig om en. Och så kommer de och gnider sig sådär och andas tungt i örat. Jo. Nej, men jag tycker mer om fulla killar. Jag tycker det är mycket skönare med gamla gubbar som har lite mag och så. Så är de så varm och så luktar de så gott. Visst är det som man inte kan låta bli och pussa på den där överkammande flinten? Nej, finns det något härligare än att stå vid en bardisk och så kommer det någon bakifrån och kör upp handen och ryter?
Med världens häftigaste spritande dräkt så... Åh gud, vad spännande. Någon alldeles okänd då. Du får inte tala om det här för någon. Nej, jag kan inte berätta det. Jo, berätta då. Okej, i förrgår. Nej, gud vad spännande. Var han gammal? Vad heter han då? Herregud, hade han väl ingen aning om? Jag tycker att vi båda lärt oss så mycket nu om det här med könstillhörighet. Att vi vet att det glider på alla skalor. Både manligt och kvinnligt och så vidare. Va? Så att jag tror att det finns ingen genuint manlig eller kvinnlig humor. Däremot kanske vi dras till liksom olika sfärer eller så. Men fortfarande så det är inte som hela ut och ska vara kul. Jag älskar glitter och opraktiska saker och lösögonfransar. Sånt har man inte privat alls på samma sätt när man var yngre. Men mer, nu tycker jag nu för tiden så man intresserar sig för andra saker. Sånt som Special Formula Intensive, Gentle Multi-Active, Hypoallergenic, Moisturizing, Penetrating, System Renovating, Visible Difference, Refining, Anti-Wrinkle, Skin Polishing, Hydration, Extra Rich, Simply Perfect, 24 Hours, Repairing, Foundation, Total Time, Negative Factor, Fighting Body Care, Green, den är dyr. Ja, because I'm worth it. Ja, jag heter Yvonne. Och jag skulle så här i början av kvällen vilja passa på att förvarna lite grann. Om det är någon som tycker att jag säger något oförskämt eller tar illa vid sig över någonting som jag säger, så gör inte det. Tack. Nej, det är så att jag är så född och uppvuxen på landet och har ingen social kompetens. Det är så skönt att slippa. Oj. Det är så att man dricker väldigt mycket på landet. Man dricker tills man välter. Väntar man kanske på någon? Kan man bli upp med den? Ja. Så himla praktiskt. Ja. Kan det vara 10 minuter eller 10 år? Det är inte så himla noga. Den första stuppmonologen som jag hörde, eller som var stuppmonolog men inte var menat att vara, det var ju Lena Nymans den här söderbönan som åker ut på landet. Det var, jag har aldrig hört något liknande. Plötsligt så står man på en byväg i gryningen. Skog, ängar, kolhydrater så långt ögat når, va? Och rätt var det var så lyste till en jävla jättelampa rätt i face på en, va? Jag var nära mula på direkten. Det var solen. Birgitta Andersson tyckte jag ju var jätterolig, det tyckte jag. Och det tycker jag fortfarande är jättekul. Och sen Margareta Krook gillar jag också. Det fanns ju någon show där, vad heter, jag vet inte vad den heter, när de spelade den där Fia med knuff. Och, gud, den tyckte jag var jätterolig. Skattkammarön. Skattkammarön var det. Det var inte Fia med knuff. Tvi. Ta dig brasan, och sa det. Och på den tiden var det så här bara, wow! Ja, det var så häftigt. Hon bara, ja. Ni sitter och spelar med falska tärningar. Men vad i? Anklagar mig för falsk spel? Drullputte! Det var ett ord i rättan tid. Jag säger att ni tre är fuskisar. Hörru, Fure! Ta dig i broxarna! Lugna ner dig. Jag lugnar ner mig. Vadå? Du lugnar ner dig lite grann. Om du inte hyfsar till det, dämpar ner det, lugna ner det lite granna till. Va? Så kommer jag fleta till dig. Fleta till mig? Och så kan du tvätta dina skjortor själv. Viktor Borge var en förebild. Viktor Borge också. Viktor Borge tycker jag. Jag gillar musikalisk humor som han. Och han har så fantastisk timing. Det här stonefacet. Men man anar, alltså man lägger in egen humor i. Man skrattar ihjäl sig åt det här stonefacet. När han var på tv och vi satt hela familjen så skrattade vi lika mycket allihopa. Det var sån härlig känsla att vi alla hade lika roligt åt honom. Alltså, jag skrattade så tårna sprutade och man låg på golvet för jag tyckte han var så otroligt rolig.
trumpeten. Jag tänkte ni två där borta stod och pratade, så jag tänkte ni kanske inte hörde trumpeten. Hans, ska jag få din trumpet? Jag identifierar mig mycket med bröderna Marx, just att vi är syskon och vi bara kör. Men skämtar, skojar och så bara jassar man loss på något litet instrument och så går man vidare och så sjunger man lite och du vet sådär. Man, ja, det där lirarstilen, jag gillar den. Kan ni spela lite tystare? Flörten, alltså den här liksom fejkringen, det är oerhört viktigt. Och det finns en sorts det är roligt liksom. Så att ofta så är jag drar ju aldrig några grova skämt eller så, utan det ska bara vara lite sådär kul, lite liksom lirar skämt. Sen har jag ju hållit på mycket i den akademiska världen, spex och sånt väl. Så att det är väldigt influerat av spex. Publiker är liksom olika. En är kall och alla, du blir precis som bara en person. Alla reagerar likadant. En är kall, en publik. En annan publik är fullkomligt bindgalen, bara kastas upp och vrålar och skriker. Och en tredje, det är lite golfapplåd och så. Och så en fjärde publik kanske lite tama i början, misstänksamma, men så kommer de efter ett tag. Så man får hela tiden känna av. Då måste vi peppra på och bara uffe, ge hjärnet på trummorna och så bara och så börjar man liksom, ja men nu svänger det. Så tar man några danssteg så känner man att om vi känner glädje, då kan vi ge det till publiken. Säger om mig då? Jag är född på 60 eller född, vad ljög jag? Jag är född på 50-talet men växte upp på 60-talet. Fan, i Biskopsgården va? Och här är hårda tider kan jag ju bara säga. När jag var lite, ja, herregud, idag följer man ju med barn överallt, man är så väldigt gulla mot barn. Men på, när jag växte upp, morsan öppnade ytterdörren och sa ut och lek. Då var man ute hela dagen och lekte och hoppade runt och bara. Och inte visste man var man var heller, man bara. Var är jag nu? Morsan frågade, var har du varit? Jag vet inte. Ibland kom polisen med en hem och de visste var man hade varit. Men när de frågade mig så om jag hade vetat om jag alltid var rolig. Eller har du alltid? Ja, det har jag vetat alltid. Jag har alltid vetat det. För det vet man när man är rolig. Det får man ju bekräftelse på av kompisar och familj och... Att de skrattar med ja, när du gör ja, något som är roligt. Och de säger till en, gud vad du är rolig, åh vad rolig jag skrattar ihjäl mig. Åh vad kul det är och vad rolig det är. Och om man har haft det i sig hela, jag menar jag har ju haft det, inte bara på scen så, utan jag har ju alltid, jag har haft det som min grej. Som, det har ju varit min, vad ska man säga, det har varit min, inte överlevnads, men man har känt att man blir populär. Jag har haft den gåvan, jag har blivit, folk har gillat, man har fått kompisar på det nästan kan man säga. Att de tycker att man var rolig och så, kul att vara med och. Man vet aldrig vad hon hittar på. Så. Det är inte så att det kan vara jobbigt ibland att leva upp till det då? Att jo. Du känner att du måste roa ja, andra? Ja, det kan jag tycka. Sen jag blev komiker kan jag tycka att det kan vara jobbigt. Att jag kan få kravet på mig att, jag ska, att det förväntas att jag ska vara rolig. Eller så här, kan du säga något roligt? Kan man, ibland kan man få höra det. Säg något roligt. Och man bara, och så är man privat. Och det kan jag känna att, speciellt när jag jobbar med det nu så.
så tycker jag det är jobbigt om folk vill att det ska vara, eller kräver det av mig. Ni vet, och jag säger bara, ni som känner igen det, locktången på 60-talet. Det var ju en sån där varmluftslocktång som man har idag. Det var en järntång som man la på spisen och värmde upp. Och sen kände morsan om den var varm. Man, pst. Sen var det som i filmen The Shining. Ann, var är det? Vi ska locka håret. Den är inte varm. Psst. Då låg man under ett bord och skakade. Bara. Hon drog fram en, lockade håret och man såg ut som en pudel i huvudet. Sen kom man till luggen och bara, nej, inte luggen, inte luggen. Ann, den är inte varm. Jag har själv mycket fördomar när jag är ute och kör. Så jag säger, åh, jag kan tycka, jag, som gammal undersköterska, men man har, jag har liksom inte tagit studenten. Jag har aldrig läst på något universitet. Och om jag får jobb på ett universitet eller bland sådana människor så blir jag väldigt, så kan jag känna innan att jag blir väldigt osäker och tycker att, ja, men vad kan jag tillföra? Vad kan de tycka? Kan de verkligen tycka att enkla jag är så rolig så? Men samtidigt har de ändå varit och tittat på mig och beställt mig och vill ha mig. Så någonstans måste jag tänka så då, att ja, men de vill ha mig. Så att jag måste tänka bort från sådana, men jag har mycket fördomar. Och jag har också olika klass. Jag kan ju känna mig hemma där jag själv är hemma, om jag säger så. Då är jag trygg. Och det är? Ja, men det är vanligt. Ja, vad ska jag säga? Ska man säga arbete? Jag vet inte vad jag ska kalla det, om man kan kalla det arbetarklass idag. Men bland, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag säger arbetarklass då. Även om det finns, jag vet inte om man kan kalla att det finns det riktigt längre på det viset. Men det är väl där jag känner mig hemma. Varför är det så? Alltså, varför har vi gjort allt själva? Ja, det är för att vi inte kom in på scenskolan. Nej, nej. Och då sa en kompis, skriv din egen pjäs för helvete så får du själv huvudrollen. På den vägen är det. Mm. Men, och om vi hade kommit in på scenskolan, vad hade vi varit idag då? Då hade vi pratat så här, varit arbetslösa och jobbat extra inom vården. Mm. Alltså jag tycker humor ska vara igenkänning och igenkänning fast ändå aha. Ja just det. I pressbyrån, gå in och kolla populärpressen. Kvinnlig kontra manlig alltså. Amelia, det är ju kvinnlig då. Tara, Hemmets veckotidning, Veckorevyn. Vad finns det i dem? Har ni tänkt på det? Rubbet. Det är matlagning, mode, skönhet, inredning, trädgård, samhället. Allt i samma tidning. Och det är för att vi kvinnor, vi kan ha så många bollar i luften så vi störs inte av att det är så mycket i samma tidning. Och det är därför det är så få kvinnor i styrelserummet. Sitter det en kvinna i styrelserummet, då blir männen yra av alla hennes bollar. De tycker, vilken vimsig kärring. Hon kan ju inte hålla sig till protokollet. Ut med henne. Nej, här tar vi en sak i taget. Och därför ser också manlig populärpress ut som det gör. Det är en tidning för jakt, en för fiske, en för båtar, en för bilar. En gång för länge, länge sedan så skämtade jag om Marjasin, att han är liten. Och så skrattade publiken jättemycket. Så kände jag, varför skrattar de? Det är ett elakt skratt. Så kände jag, nej, det där ska jag inte hålla på med. Så jag skämtade om det bara en gång, sen så aldrig mer. Sådana saker, för det är inte viktigt. Okej, att han klipper kvitton är en annan sak, det är man skämt om. Kanske, men inte att han är liten. Men är det för enkelt att skämta på andras bekostnad? Eller vad är det som gör att du inte tycker det? Eller är det för elakt? Jag tycker det är för elakt och det är inget läkande skratt. Det är skadeglädje liksom. Men det är inget detta jag säger att fan vad vi kompletterar varandra. Vi är yin och yang, vi är ett pussel. När mannen putar ut, putar kvinnan in och tvärtom. Tillsammans kan vi göra en mirakel. Jag menar bara se, mannen han är ju projekt här och nu va, på ett ställe. Han är på en sida, kvinnan är på båda sidor. Då där fungerar vi ihop, se hur vi grillar. När vi har grillparty, vem står vid grillen? Ja, inte det jag. Inte det jag, för om jag lägger köttet där, då tycker jag, många bollar i luften, passa på att dyka, fixa lite, göra salladsdressing. Det blir bränt, torrt. Men mannen han står naglad vid grillen, grilla, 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 grilla. Perfekt! Så det är så vi fungerar, eller hur? Köttet blir perfekt och allt annat blir gjort. Det är så vi fungerar.
är vi tjejer. Vi stöttar ju varandra och vi har startat en klubb. Vi är 7 tjejer som startar en klubb i Kungsan i Stockholm. Där vi vänder på begreppet så vi gör så att det är mest tjejer som uppträder och så är en kille. Så vi tvärtom. Så när han då kommer upp, då får han känna så här är det. För publiken blir så här, oj nu kommer en kille, nu ska vi se hur det går för honom. Det är så alltid tjejer har det ju när de kommer till en klubb. Det är alltid bara en massa killar och så en tjej. Nej, men jag gillar djur, kanske. Jag kan ändå tycka att det är lite ibland för mycket pjosk med djur. Att det är lite stackars djuren och vad det är otäckt och djurförsök och det är synd om dem. Och jag känner så här, vad är det? Jag vet inte om det är så synd om dem egentligen. Va? Djurförsök, nej men allvarligt talat, va? Vad är det som är så synd om dem? De sitter där i sina burar. De får testa nyaste mascarorna. Dyraste medicinen. Kedjeröka. Behöver inte betala ett öre. Det är någonting säger mig att det måste vara mycket svårare att vara forskare. Ja, men eller hur? Fattar hur svårt det måste vara att måla läpparna på en mus. Jag tror att tjejer har någonstans fått slåss emot att normen är en manlig komiker. Att man, när man säger ståuppkomiker så tänker man på en kille. Det gör man. Och det här gör att både bokar och överhuvudtaget att det liksom... Ja, jag kan säga att man måste vara lite bättre för att komma fram. Första ögonblicket man går upp på scen som tjej, man kommer upp som enda tjejen en kväll. Så blir det faktiskt ett kort ögonblick så händer det någonting i lokalen som jag inte tror att folk hinner tänka efter riktigt. Utan det är bara att, oj nu händer det något annat. Jaha, en tjej. Men har man bara fått in de första skratten eller de första självförtroendet har satt sig, sen är det inga problem. Jag kan inte laga mat och jag har ingen aning om man gör det. Jag har ingen som helst symptomförmåga i köket. Jag kan inte göra två saker samtidigt om man inte räknar att koka mjölken och bränna den som två saker. Mina mest använda köksredskap är fläkten och brandvarnaren. Och så ser man Tina Nordström på TV, va? Och hon är så duktig, jag begriper inte hur hon bär sig åt. Hon är så otroligt begåvad, allting hon lagar det är jättegott. Hur gör hon? Hon är glad och hon har roligt under tiden och hon är naturligt söt utan smink, den är en obehaglig människa. Jag kan känna lite grann såhär, man går där hemma med ungarna hela sommaren och de i det här familjeinfernot. Och då kan jag ibland känna såhär, att leva med barn, det är lite grann som att leva med ett gäng fyllon. Jo men alla bara, eller för det första är det ingen som fattar vad man säger. Och så bara de raglar runt och slår sig hela tiden. Svamlar massa osammanhängande goja. Som, klappa kaninen. Och man bara, nej, du ska gå och lägga dig. Klockan är 10. Ha lite koll. Bli så trött. Funderade lite grann på i somras hur min drömsemester skulle se ut. Insåg att ja, det skulle vara ett par veckor på Rohypnol. Det finns en speciell kvinnlig humor som mycket handlar om att kvinnan på scenen har ju alltid blivit sedd och varit föremål för blickarna. Alltså, så fort hon kom upp, alltså när kvinnorna egentligen fick ta plats på scenen så var det ju som föremål för männens blickar. Och det är mycket i den kvinnliga humor handlar om att objektet tittar tillbaka. Va? Jag älskar att vara på krogen med kompisar, för när man går själv då tittar de så här, vad är hon ute efter? Är hon ute efter karar? Eller är hon alkis? Va? Så löjligt. Varför skulle det ena utesluta det andra? Objektet tittar tillbaka och det är chockartat. Och den humorn har andra så att säga utanförstående grupper eller förtryckta grupper också använt sig av. Till exempel? Lenny Bruce, den första stora ståupparen. Jude, homosexuell och en fruktansvärd publikkrossare därför att han tittade tillbaka. Så de hade alla sorters uppsättningar av fördomar och åsikter om honom och han bara tillbaka. När du får brev med svindyr helräkning, helräkning och du räknar och läser men fattar ingenting. Ingenting. Protesten den växer inifrån och svin
skenan. Om man har jobbat så hårt då, och man har lyckats, så får man, det kan ju bli så att man till och med vill börja gråta. Att man känner tårarna börjar komma, man bara känner wow, vi älskar varandra. Eller, det blir, det är väldigt, ja, det är nästa, det är väl därför man vill stå där, tror jag. Det är skit nu. Och bakfullt huvudbacken gror. Du är satt i svåra ångestklåvar och tacksam för din gamla vettskena. Ja, lita på din trogna vettskena. Vem tycker du är Sveriges roligaste kvinna? Rösta på tv4.se. Denna kväll fortsätter strax med lokala nyheter.